34 eller 32-70 avancerar. Vi skriver följande intervall. Först med ord och sedan med symboler. Jag säger ordet och sen symboler då. Det här betyder att det ska vara den röda pekar vilket håll. Det är lite svårt att se. Ska jag kolla på. Vad står i er bok? Ah, till höger, ja. Okej. Så pekar till höger. Det måste vara x är större än 3. 3 är inte ingår, så vi har bara större än 3. Och den andra är x mindre eller lika med 3. Det är inte ihålig, så det måste vara 3 ingår i beräkningen. Och det här är intervall. X är mellan, brukar jag säga, mellan x är större än negativ 3, men mindre än positiv 3. Om bägge två är ihålig, säger jag, inte som den där, så det är bara mindre. Så x är större, alltså på väg ditåt, men mindre än 3. Så det är intervall. De två, de är inte intervaller. De har ingen gräns på något sätt. Andra gräns. Gränsen är bara är 3. Och sen fortsätter den till evighet, om man säger så. Det är samma med b också. Det börjar med från och med 3. Och sen till evighet. Men i c, det finns gränsen. Hållit på det. Okej. Okay.